Tackar för det. Då ska vi gå in i så att säga, meningsutbytet här, och vi ska försöka föra det i en lite styrd form, men samtidigt inte för mycket. De ska få chansen att prata och puckla på varandra lite om de vill det också. Men framförallt så vill vi att vi ska få en del svar i den här diskussionen. Jag gör en liten improvisation här, för jag har ett spår i era inledningar som jag vill ändå haka tag i. Jag hör dig markera, Veronica, att vi kan inte bara lämna så att säga bostadsbyggandet och bostadsfrågan till marknaden. Det behövs mer politik. Och då vill jag väl i och för sig inflika att även före 1991 så hade vi ett spänningsförhållande mellan politik och marknad då också. Det här råkar ju vara en sektor som alltid har befunnit sig mellan politik och marknad med olika balanspunkter. Men det är väl alldeles uppenbart att balanspunkten förändrades kraftigt med avregleringen av bostadspolitiken. Det du nu säger här, signalerar det mer politik, och i så fall i vilken mening? Ja, det gör det. Det signalerar mer politik. Men jag kanske uttryckte mig slarvigt, men det är klart att det är marknaden som bygger. Det är ju, men hade det varit tandborstar som marknaden producerade så hade inte jag brytt mig. Nu är det något så viktigt som bostäder, och då krävs det ett politiskt ansvar. Det krävs både på nationell nivå, men det krävs också betydligt mycket större ansvarstagande på kommunal nivå. Och då är det mod. Alltså, det går inte bara att luta sig tillbaka och hoppas att det ska lösa sig. Om jag tar min kommun som exempel, så är det ju en avgrundsdjup skillnad på det som har skett under den här borgerliga tiden i Stockholms kommun, där vi har färre, till antalet färre hyresrätter idag än vad vi hade för 10 år sedan, och en enorm bostadsbrist och trångboddhet jämfört med den förra socialdemokratiska mandatperioden, när vi satte upp ett löfte om att bygga 20 000 bostäder, och då säger någon att det är lätt att lova, politiker bara lovar, och gjorde det. Alltså faktiskt bestämde sig för att vi prioriterar bostadsbyggande. Vi sätter upp ett mål om 20 000 nya bostäder inom Stockholms kommun och avsätter de resurser som krävs för att begära förturer, för att få igång plankontoren, för att se till att anställa upp. Alltså det är kanske inget. Jag kommer nog inte ha någon första majplakat där det står fler kommunala byråkrater, men det behövs för att få ordning på produktionen. Men det du säger, alltså det du beskriver mer konkret, det är ju så att säga politikens ramförutsättningar i form av samhällsplanering och så vidare. Du signalerar inte att politiken ska tillbaka genom att ta ett finansiellt ansvar och ska gå in med subventioner och så, eller? Jo, jag tror att politiken behöver göra det, men man ska göra det smart. Alltså jag är beredd att ta ansvar för människors skattepengar. Jag är beredd att ta ansvar för stora delar av Sveriges ekonomi. Och då måste vi använda de pengarna smart. Och det är inte smart att låta bostadsbristen skena. Det förlorar Sverige på. Utan då är kreditgarantier ett sätt. Kapitalisera upp SBAB ett sätt. Men också riktade investeringsstöd som inte är något godis till byggbolagen, utan som är riktade stöd till just den produkt som vi behöver och till ganska hårt satta regler. Och det är klart att då kan man ju som bransch säga, nej, men vi vill inte att politiken bestämmer att det är just små hyresrätter till låga kostnader som ska produceras. Nej, fast det vill jag. Och då är jag beredd att betala för det. Alltså. Låt oss återkomma till det i spåret som rör det byggandet. Om jag ställer samma fråga till dig, men med en liten annan twist här. Alltså det är ingen tvekan om att vi ändå gick över till ett mer marknadsbaserat system. Det fick omedelbart i följd att vi fick en sättning i byggandet. Det hade naturligtvis att göra med finanskrisen och fastighetskrisen på 90-talet också. Absolut. Men man kan ju ändå konstatera, ja, något som du faktiskt brukar påpeka, att sen avregleringen så har Sverige byggt väsentligt mindre än de nordiska grannländerna. Visar inte det att vi var sena eller inte helt skickliga på att hantera den här övergången till en marknadsbaserad modell? Nej, men det skedde ju, ska säga, brådstörtat på grund av, ska säga, yttre hot i form av finansiell härdsmälta och finanskris, inflationsekonomin som gick över till en låginflationsekonomi, och vi var tvungen att dra ner på subventioner av statsfinansiella skäl inte minst. Och sen så kryddade vi det här med tajmingmässigt illa vald tidpunkt för en skattereform som flyttar mycket av skatterna från arbete, vilket alla var glada över, men till byggande och boende. Och klart, vi skickade ju ner bostadsbyggande och byggindustrin rakt ner i källaren, och sen dess har de ju tyvärr varit kvar där. Men nu är vi på väg upp. 40 000 nya lägenheter bygger vi nästa år. 37 000 redan 2013, om prognoserna håller här nu. Så att vi är ju på väg upp ur källaren. Nu gäller det bara att se till att vi parkerar oss på den här 40-45 000 nivån under lång följd av år.
Men man måste ändå kommentera Veronica som säger att det krävs politiskt mod. Och då blir man ju glad och så börjar man ju läsa motioner som Socialdemokraterna har lagt. Och så upptäcker man två konkreta förslag bara. Det ena är att vi ska ha en ny PBL-utredning som förra tog 8 år från i direktiv skrevs till att det varit riksdagsbeslut. Och det andra är subventioner som vi har prövat under 90-talet och 2000-talet och ändå byggde vi hälften av vad norrmän, finnar, danskar och alla andra har gjort. Så mycket var det med det modet. Mm. Okej, så här behöver vi för att debatten ska hetta till. Jag vill hjälpa dig. Ja, det är väldigt bra att du gör det. Tack ska du ha. Men ni säger båda samverkan. Kristina, om du hjälper mig att visa en aktuell undersökning som vi har gjort här. Vi har faktiskt beställt en undersökning från undersökningsföretaget Novus som inte är offentliggjord än. Det tänkte vi göra efter Almedalen, så ni får en liten preview. Så ingen här får berätta vad han ser nu. Ja, exakt. Exakt. Väldigt i dessa slutna. Det kanske är sättet att få ut den, vem vet. Vi har ställt ett par övergripande frågor först som rör attityden till samverkan. Och i den här frågan så har vi ställt frågan, hur ser du på, frågan formuleras så här, anser du att bostadspolitiken är ett område som bör hanteras genom blocköverskridande överenskommelser? Det säger 70%. Ja, de vill alltså ha en kraftfull samverkan mellan de politiska alternativen. Men den frågan kan man ställa lite i kontrast till nästa fråga, då är det väl bara... Ja, fan, jag ser inte. Nästa fråga lyder så här. Upplever du att det finns någon eller några större skillnader mellan de politiska blocken när det gäller bostadspolitik? Märk väl, här ska man titta på vet ej-svaren först. 55% säger att de inte vet. De kan alltså inte spontant säga om det finns skillnader mellan rött och blått här. Men lägger man till dem som svarar kategoriskt nej så är det 21%. Det blir alltså 75% som ser att de inte ser skillnad. Vad beror det på? Är ni otydliga kommunikatörer? Jag och Veronica har varit ute och debatterat för lite. Kanske är så. Lite snälla mot varandra. Få höra. Vi ska vara ärliga och säga, bostadspolitik är ju komplexa frågor. Det hänger ihop med skattefrågor, med planfrågor, med kommunal kontra statens ansvar. Det här gör att det är svårt för människor att riktigt skilja ut vad är vad. Va? Och det tror jag bidrar till det här. Men sen tror jag också att bostadspolitiken historiskt sett har varit en låg prioriterad fråga i den politiska debatten i stort. Och där börjar hända saker och ting som är positivt. Så jag tror att frågan är på väg uppåt. Kommer säkert vara mer aktuell den här valrörelsen än någon valrörelse tidigare på många, många år. Mm. Jag tror också det. Alltså, vi gör ju såna här mätningar, det gör ju alla partier. Och då ställer man ju frågan kring liksom bostads... Alltså, ställer man frågan bostadspolitik, hur viktigt är det? Då ligger det och guppar nere med EMU. Liksom. Det är på den nivån. Men ställer man frågan bostadsbrist eller problem med boende eller bostadsmarknad, då är det en viktig fråga. Och det, jag noterar också att det var 36% i Stockholmsregionen som såg skillnader i politiken. Och det är en av de mest överhettade och mest problematiska områden. Så det är klart att där alltså, missförstå mig rätt nu, men när problemen blir större så blir också politiken viktigare och då syns skillnaderna tydligare. Så skulle jag tolka det. I Stockholmsregionen skårar ju bostadsfrågan som nummer 5 på väljarnas 20-topplista. Men om jag då kopplar, om jag nu får vara branschföreträdare en sekund här. Det branschen hela tiden manar er politiker till, det är just samverkan. Och jag hör att det bland allt fler av mina kollegor kommer önskemål om att ni inte ska tillsätta en stor bostadspolitisk utredning men väl en bostadspolitisk kommission bestående av både politiker och experter som man nästan låser in i ett rum och som får ta de stora systemgreppen. Hur ser ni på den typen av stor överenskommelse? Jag tror det är helt nödvändigt. Du tror alltså, jag tror det är helt nödvändigt av massor med olika skäl, men framförallt eftersom det har gått ganska... Alltså det hände 89-90 skatteöverenskommelsen, den har vi diskuterat. Sen dess så har vi ju inte... Sen hade man PBL-kommittén, men sen har det ju inte... Alltså vi har ju inte gjort något... Alltså det krävs en del... Ja, det kanske är jättekorkat att säga i en valrörelse när människor lyssnar, men det kan ju krävas en del saker som inte är helt enkla och som kan finnas goda skäl att man gör tillsammans kring det regionala ansvaret, kring skatt
hyresrätter, kring strukturer i PBL till exempel. Hyressättningssystemet tycker jag att vi kan det diskutera jättegärna. Jag tycker det finns goda poänger med att människor har möjlighet att råd och bo i även människor som inte har goda inkomster. Jag tycker att vi... Ja. Jag försökte bidra. Jag tar gärna en dunst om hyressättningssystemet. Nej, då är det ett problem att vi... Alltså jag fattar att man gick ihop fyra partier i en allians. Jag såg att man vann på det, att man hade en majoritetsregering klarade av att genomföra, ja, men förstöra A-kassan och lite ditten och datten under fyra år. Men nu är man en minoritetsregering och då är det problematiskt att låsa in sig. Att först vara fyra partier som förhandlar med varandra och sen inte orka gå över till riksdagen och förhandla. Och då bara förlita sig till det femte högerpartiets passiva stöd. Det är inte bra. Det är inte bra för Sverige och det är inte bra för bostadsmarknaden. Men anta att du sitter kvar efter valet. Det är ju faktiskt ingen omöjlighet. Nej. Är du öppen då för att nej, det är det ju faktiskt inte. Är du öppen för den typen av större... Ja, men jag kan väl avslöja en statshemlighet. Aha. Det är faktiskt ett antal gånger som Veronica Palm och hennes kollega har suttit på våra rum och pratat med oss. Och vi har försökt informera dem om propositioner som kommer. Har ni synpunkter? Är det någonting vi ska beakta? Och vi får ju faktiskt inga riktiga svar. Socialdemokraterna har inga förslag. Och så lägger de riksdagen och då kommer det antingen tyst medgivande i ett antal fall. Eller så kommer då nej, nej, nej. Men nu svarade du bakåtriktat. Jag frågade ja, men så har det fungerat. Så att vi har faktiskt försökt ha en dialog i det tysta för att se vad kan vi se, vad kan vi överens om och vilka inspel ska vi ta med i våra processer, exempelvis när det gäller planförenklande åtgärder. Men låt oss, det är ju fint det här med kommissioner och allt sånt där. Och det kan behövas olika lägen, men vi ska också vara realistiska och säga så här. Om jag 2010 på hösten hade börjat med att ta fram utredningsdirektiv för en kommission, förhandla det med ett antal partier i riksdagen, vi kommer igång med kommissionen någon gång kanske sommaren 2011 i bästa fall. Och så hade de fått jobba och ska bli överens och sekretariat ska skapas och det ska skrivas analyser och man ska bli överens om både problembild och sin åtgärdsförslag och sådana saker. Jag är övertygad om att vi hade inte haft 112 skarpa lagförslag i Sveriges riksdag idag som faktiskt de flesta har gått igenom. Därför att då hade det här tagit ännu längre tid. Så det finns också en baksida med den här typen av kommissioner. Mm. Sen gör vi det kan man säga kring vissa frågor som regionala bostadsförsörjning. Då har vi en parlamentarisk utredning och det kan säkert finnas anledning att göra det på fler områden. Och särskilt om man ska ge sig på sådana saker som kräver verkligen stabilitet över tid. Så jag är inte motstånd till detta, men vi ska inte förhärliga kommissioner lösa alla problem. För de är ganska omständiga, långdragna processer som kräver liksom långa tidshorisonter. Och jag tycker inte att bostadsbristen riktigt tål de där tidsperspektiven. Men om du skulle ge Eklund och Westberg uppdrag, de skulle vara klara på fyra månader. Jo visst. Då skulle man översätta det kinesiska. Jag var på ett seminarium med Claes Eklunds gäng där och ställde kanske några försynta frågor som visar på att de kanske inte har tänkt igenom alla aspekter. Låt oss då gå in i sakfrågorna. En av de frågor som är het i debatten rör ju just beståndet. Jag såg Bengt Hansson här tidigare, är han kvar? Ja, där står han. Mm. Han och Boverket förfäktar, och Bosse Söderberg, eller Grenberg, förfäktar hela tiden att är det Ström? Söderberg, tack. Förfäktar hela tiden att vi har fel fokus när vi hela tiden pratar om att öka byggandet. Vi måste använda det befintliga beståndet effektivare för att på det sättet minska trycket mot nyproduktionsmarknaden och därmed få bukt med överhettningstendenser och annat. Och då är det två saker som är i luften. Det ena är reavinstskatten som låser in hushåll i det ägda boendet och så har vi då påståendet om hyressättningssystemet som låser in en annan kategori då i det hyrda boendet. Och kring båda de här frågorna så har vi svårt att komma fram. Men först då får ställa frågan lite öppet. Hur ser ni på detta med rörligheten i beståndet som övergripande fråga? Vem vill börja? Jag kan börja. Alltså rörligheten är viktig, men jag skulle säga så här att en grundförutsättning också för att lösa rörlighetsproblematiken, det är också att vi får igång ett vettigt bostadsbyggande. Ta exempelvis, jag var i London och träffade, där finns det marknadshyror nämligen. Och jag träffade bland rådgivaren till den brittiske Londons borgmästare och han sa just detta, det är intressant att se hur olika våra system är, men hur lika våra problem är. Vad är problemet i London? Jo, det är bristen på färdig mark att bygga på.
Det är det de jagar efter. Nu är London lite mer komplicerat kanske än Sveriges avlånga land. Men det illustrerar, finns det inte en byggfärdig mark så att marknadspriserna får slå igenom i att skapa nya, så att nytt utbud, ja, då blir det bara prishöjningar av, ska säga, marknadskrafterna. Och det är lite det som är en del av dilemmat här, va? Alltså vi har en stark bostadsbrist. Vi har ett behov av att människor ska ha förutsägbarhet i sitt boende. Och samtidigt behöver vi öka också rörligheten på olika sätt. Och då har vi ju gått nu från en mycket reglerad modell med där allmännyttans självkostnad skulle styra hyressättningen även privata beståndet till en förhandlingsmodell där vi skapat, ska säga, instrument för parterna att försöka göra lösningar. Och jag skulle påstå att den modellen har ju haft en ganska goda framgångar i en del av Sverige. Men har begränsade framgångar kanske i Stockholm just nu. Och där måste, det är ju en modell för att försöka se hur kan vi hitta smidiga, med bra konsumentskydd, hitta mer av, ska säga, värdering av enskilda bostäders kvalitet och läge och liknande saker. Och det har vi sagt att där finns ju en politisk agreement både i riksdagen och med parterna. Och tre parter står ju bakom detta. Att få det systemet att fungera. Sen måste man dra slutsats av det. Räcker inte det? Måste gå vidare. Men det finns liksom inga quick fix lösningar som med ett enkelt pendrag löser det här. Och då kan man säga, ja, men vi ska ju här på jättelång tid. Mm. Ja, men då har vi inte heller, ska säga, löst problemet akut. Och så flyttskatterna tror jag är en utmaning. Det är nog mest, nästa mandatperiod stora fråga. Hur hittar vi, ska säga, ett bättre system för att vi får bättre rörlighet. Men då ska vi också vara medvetna om att det är ganska stora statsfinansiella kostnader. Mm. Det är, om du sänker med nuvarande regelverk 1%, så är det 0,9 miljarder varje procentenhet kostar statskassan. Så det är klart att det måste man göra på ett ansvarsfullt sätt. Och därför kan ingen lova med ansvar statsfinanserna rätt upp och ner att slopa flyttskatter. Men kan vi hitta reformeringar och kan vi hitta sänkningar så kommer jag att medverka till detta. Och det tror jag kommer bli en stor diskussionsfråga nästa mandatperiod. Vi i branschen är förtjust i fastighetsskatt, men vi tar inte den på en gång. Nej, men vill man skapa osäkerhet för de boende så kan man ju återinföra den gamla fastighetsskatten. Det är många ekonomer som älskar det. Vi brukar väl säga att vi börjar i det kommersiella beståndet. Och där finns ju en fastighetsskatt. Ja, på en väldigt generell nivå och låg nivå. Du vill höja den för det kommersiella beståndet? Jag tror att ni har gått åt fel håll. Det tror jag faktiskt. Men där har vi inte gjort några begränsningar. Nej, men vi vill ju ta bort den sista resten som finns kvar. Kommersiella fastigheter? Ja, nej. Är det inte det? Den finns ju kvar fortfarande. Jaha, okej, okay, då så. Men jag har fel på det. Om vi tar dig då, hur ser du på rörligheten i beståndet? Ja, om frågan var, alltså för här går ju en ganska tydlig politisk skiljelinje, om man säger, alltså att utnyttja det befintliga beståndet, om det var frågan, hur kan vi bättre utnyttja det befintliga beståndet, så har ju regeringen ägnat sig åt att trycka ihop människor trängre, att det är sättet att utnyttja det befintliga beståndet. Och det är helt riktigt att samtliga partier står bakom den nya lagstiftningen kring hyressättningen, och det är de tre parterna som äger den och ska ta ansvar för den. Det tror jag är jättebra, men jag blir orolig när landets bostadsminister säger att vi kanske måste gå vidare, när jag också vet att landets bostadsminister la så mycket prestige i att införa marknadshyror på andrahandsbeståndet, som ju slår rakt in på den mest utsatta marknaden och gruppen på bostadsmarknaden som vi har. Unga människor på väg in på bostadsmarknaden och större städerna och tillväxtregionerna. Det gör mig orolig. Jag vill inte gå den vägen. Jag tror inte att lösningen är höjda hyror och mer trångboddhet. Jag tror att lösningen är att använda de bostäder vi har. Vi har 650 000 hyresrätter från miljonprogramstiden som är i akut behov av upprustning. Akut behov av upprustning som läcker energi och som ofta är socialt stigmatiserade. Jag vill att vi använder en del gemensamma resurser, att branschen tar ett större ansvar och att kommunerna tar ett större ansvar för att rusta socialt, ekologiskt och ekonomiskt. Att bygga till, att bygga om, att bygga... Om man får fantisera lite så ser jag framför mig radhus på taken på husen i Tänsta. Jag ser villor i kanten vid Rosengård som man kan hyra om man inte är en sån som vill äga sin villa. Att jag ska kunna gå in i ett miljonprogramsområde, eller det vi kallar miljonprogramsområde, och inte veta vem som äger eller hyr. Utan att man faktiskt får bo utifrån vilket behov man har, inte vilket kapital man har. Det är att utnyttja det befintliga beståndet. För det innebär är att större andel av befolkningen vill och kan efterfråga en större andel av beståndet. Och det i sig skapar rörlighet. Sen behöver vi bygga mer. Med det sagt, vi behöver bygga mer. Det räcker inte med det bestånd vi har. Men du, Eklundgruppen säger ju i sin analys, som stödjer sig på diverse bakomliggande utredningar, att det nuvarande systemet inte
minska segregationen, inte i någon större utsträckning bidra till att integrera in svaga grupper, och snarare, i varje fall i Stockholms innerstad, gynnar en relativt privilegierad grupp. Är det i grunden sunt? Även Perssongruppen säger ju att på sikt så behöver hyresgästernas värdering av bostaden återspeglas i priset. Fast man alltså den värderingen är, dels är det ju en del i en bristmarknad, det får man aldrig glömma. Alltså det är ju en enorm brist, vilket ju gör att du hela tiden, och det syns ju på andrahandsbeståndet, det finns alltid någon utanför som är beredd att betala mer. Så bostadsbyggande i sig är ju ett sätt att pressa tillbaka behovet av marknadshyror. Det andra är att jag tycker att det är en del av parternas ansvar när man värderar, och man gör det. Alltså det kostar inte lika mycket att bo på alla delar av i stan eller i landet. Det kostar olika. Men det viktiga, SABO gjorde en undersökning i våras som visade att om man gör som i Tyskland, där man har tagit ett socialt ansvar och infört marknadshyror, så innebär det en enorm kapitalöverföring från det gemensamma, från oss alla som betalar skatt, till fastighetsägarna. Eftersom om man ska ta det sociala ansvaret, och det säger ju alla, nej, ingen ska ju behöva flytta, vi måste ju vara snälla mot dem som är fattiga. Blir en sån, då innebär det ju enormt höga kostnader för bostadsbidrag eller social housing, för det går inte att ha marknadshyror utan social housing. Och då innebär det att då väljer vi att använda gemensamma pengar till att öka vinsten hos fastighetsägarna. Det tycker jag är rätt osmart. Men det går ju att beskatta, och det går ju sen att återföra som bostadsbidrag om man vill. Och där står ju då återigen två myndighetspersoner från Boverket som säger att den enskilt viktigaste åtgärden idag är att se till att öka rörligheten i beståndet. Det är den enskilt viktigaste frågan för att få bostadsmarknaden att fungera. De ska du i så fall samarbeta med. Och det bästa sättet att göra det är att öka produktionen. Alltså vi har ju en brist som gör att människor låses in. Men det blir ju dyra bostäder. De bostäderna kommer ju bli bra mycket dyrare än de bostäder som folk bor i idag i beståndet. Det tror jag är jätteviktigt. Jag har aldrig sagt, jag får ofta frågan så här, hur ska ni bygga billiga hyresrätter? Nej, det kommer aldrig kunna byggas billiga hyresrätter. Billigare kan man bygga. Man kan se till att pressa kostnaderna med gemensamma resurser som investeringsstöd som smörjmedel för att pressa kostnader i alla led. Vi kommer aldrig kunna bygga billiga. Men poängen är ju att när man bygger, man kan inte bara förlita sig till flyttkedjor, utan vi måste också bygga små lägenheter, använda gemensamma resurser för att pressa kostnader för dem, för att kunna lösa den där tvåan i 50-talsbeståndet, för att få en rörlighet. Så vi behöver både se över renoveringen och se till att större del av beståndet blir attraktivt och möjligt för större del av befolkningen, men också föra in fler bostäder, och framförallt det som bristen är störst på. Men då blir ju ändå konsekvensen att gapet mellan det nya och det gamla beståndet kommer ju bara att öka, för i det gamla beståndet kommer det att vara billigt att bo, alltså kommer folk att hålla sig fast, bita sig fast i de hyresavtalen, och i det nya så kommer det bli allt dyrare. Kommer inte det att göda svartmarknaden ännu mer? Fast det är ju därför man inte kan överlämna till marknaden att själv styra det nya hyresrättsbeståndet. Det är ju därför vi föreslår bättre villkor för lån för att kunna dra ut det långsiktigt, att kommunen tar ett större ansvar med markpolitiken, lägre kostnader. Vi föreslår till exempel att man i detaljplan ska kunna styra vad som ska byggas och kunna ta lägre kostnader för det som är hyresrätter. Ett investeringsstöd som gör att man pressar kostnader på det som är allra, allra störst brist på. Att använda den här miljarden som Moderaterna nu smetar ut på sina kompisar i Stockholmsregionen, att använda dem till en tillväxtmiljard till de som faktiskt ökar produktionen av hyresrätter och som har en bostadsbrist, för att helt enkelt pressa kostnaderna. I princip så har ju ni varit lika hårda motståndare till en ren övergång till marknadshyra. Men jag hör ändå en liten glidning, att det är dags att påskynda reformeringen av systemet. Och då menar du då bruksvärdesystemet, eller menar du mer en principiell övergång till marknadshyra? Ja, men jag delar ju analysen att vi måste använda befintlig bestånd effektivare. Det är bland annat därför vi har infört nya regler för andrahandsuthyrning. Mm. Och jag noterar nu att nu har jag tre konkreta punkter från Socialdemokraterna att avskaffa regelverket kring andrahandsuthyrning som har möjliggjort att vi fått betydligt fler lägenheter ut på marknaden. Det är tydligen ett vallöfte också.
Så det är ett viktigt steg. Men sen måste man ju fundera på hur gör vi detta på ett socialt acceptabelt sätt? Mm. Och då var ju den här nya förhandlingsmodellen, jag ska säga, det steg som man tyckte, ja men det här är ett steg framåt. Och ge parterna under lugna ordnade former ansvar för att försöka hitta förhandlingslösningar. Jag tror jag fortfarande är en modell som kan fungera, men då måste ju parterna se till att de kan leverera också. Och där måste alla parter bjuda till bättre, inte minst i Stockholmsrådet där det har blivit mycket ideologiska låsningar. Men sen måste man också fundera för en politiken sida, hur kan man skruva ytterligare på det här regelverket, och det får man ju utvärdera, och Boverket har ju ett kontinuerligt uppdrag att följa upp den här modellen, och det får ju bli en diskussion man får föra under nästa mandatperiod. Behöver vi skruva något ytterligare den här modellen? Det som jag personligen och mitt parti har sagt är ju att vi ska titta framförallt kanske också på nyproduktionshyresättning. Kan man hitta någon modell där för att skapa mer incitament att bygga nytt och sådana saker? Men man måste göra det här på ett socialt ansvarsfullt sätt så att vi har ett starkt konsumentskydd. Det så partsmodellen, den vill du i grundläggande mening behålla? Jag hoppas att den kan fungera, men det kräver ju att parterna får den att fungera också. Mm, okay. Och det finns ju en bit kvar där, om jag uttrycker mig diplomatiskt. Jag ville bara få den poängen tydlig, eftersom de här två kommissionerna vill, åtminstone Eklund-kommissionen vill ju ta bort partsmodellen så att säga. En fråga till dig om flyttskatten. Vad är din syn på det? Ja, alltså jag har nog egentligen ingen annan syn än alla andra. Det var ju ett... Alltså, vi behöver göra någonting. Precis som jag sagt tidigare så är skatter den typen av frågor som med fördel görs blocköverskridande, eller snarare som blir dåligt om man inte gör blocköverskridande. Det var ju ett problem när man gjorde som man gjorde nu. Bara avskaffade fastighetsskatten och inte avskaffade avdragsrätten. Det blir ju en skev balans som såklart slår mot produktionen av hyresrätter och som blir en kapitalöverföring. Det finns inga socialdemokratiska förslag om att återinföra en fastighetsskatt. Nu är det sagt. Så det kan inte ministern få misstolka. Det finns inga sådana förslag. Men däremot så behöver vi sätta oss ner och göra om hela skattesystemet. Vi gjorde det 89-90. Det var några högerpartier som inte var med och valde aktivt att stå emot. Moderaterna har nu anslutit sig. Vi behöver se över skattesystemet i grunden. Breda skattebaser, låga skattesatser och en transparent och ett uppmanande till sparande. För det har ju faktiskt inte skattesystemet idag. Jag tror vi har tömt ut det för stunden och går över till nyproduktionen och byggandet då. Nu kan vi konstatera att under Attefalls era, får vi säga då, så har väldigt mycket ändå gjorts kring det som rör processen. Plan- och bygglagen, kommunernas sätt att arbeta med markberedskap etc. Man ger sig dessutom in nu på kompetensfördelningen, i varje fall via en utredning, kompetensfördelningen mellan den regionala nivån och kommunerna etc. Det känns ju som att ganska mycket på det där området är gjort så här långt. Hur ser du på vägen framåt? Vad är de viktigaste, säg, 2-3 åtgärderna om du skulle ta vid för att öka bostadsbyggandet? Alltså, först måste jag säga att jag har inte riktigt hört ministern tidigare kalla det för 112 skarpa lagförslag. Och nu har du gjort det flera gånger, så det kan ju inte vara så att du misstagit dig. Och jag... När jag skummar igenom där så är det inte 112 skarpa lagförslag, det är 112 punkter. Och de lagförslag som har kommit till riksdagens bord är av karaktären permanent undantag för hiss vid inredning av små lägenheter i vindar. De flesta kommuner gör redan det här undantaget. Det var det enda lagförslaget i hela den propositionen som regeringen hade mage att kalla för fler bostäder för unga och studenter. Det är inte så att det finns en räcka av liksom förändringsförslag och att det händer så jäkla mycket. Då har jag sagt det. Vad behöver göras? Jo, man behöver se över länsstyrelsernas roll. Det är inte rimligt att länsstyrelserna är både dömande och rådgivande. Man behöver gå vidare med buller. Vi har en urbanisering och människor vill bo tätare. Och det går med byggteknik idag att bo tätare. Man behöver ta ett större ansvar för riksintressena. PBL var ju, alltså när det kom så var ju det en skyddslagstiftning. Idag så och det gör ju att det mentala sättet att tänka finns kvar, skyddslagstiftning. Vi behöver premiera bostadsbyggande. Se över riksintressena som helhet och se på vilket sätt man kan få in bostadsförsörjning som också ett om man nu kallar det riksintresse eller hur man gör. Så det är några sådana konkreta som behöver göras omgående.
En sak till. När det gäller det som ministern pratade om här, gena i planprocessen, alltså propositionen som man kallade för enklare planprocesser, som var så jäkla komplicerade. Så vi fick ha 4 beredningstillfällen i civilutskottet för att lyckas lista ut vad det var som var de här enklare. Så är ju i praktiken så gör man ju inga förändringar. Alltså de beslut som krävs i detaljplan, nu pratar jag men just ni här inne kan ju det här. De beslut som krävs i detaljplaneledet, alltså där man väger det gemensamma ansvar eller det gemensamma intressena mot det individuella intresset. De besluten måste ju fattas någonstans. Och det man gör nu, det är bara att man puttar ner dem till bygglovsprocessen, och det blir ju inte bättre nödvändigtvis av det. Problemet är ju att vi har för lite människor på plankontoren och på länsstyrelserna som klarar av processen. Vi behöver ha fler kommunala byråkrater, och vi behöver ha en, och det är en av skälen till att vi satsar på utbildningar för att kunna få in fler människor som klarar av att jobba, så att man får en snabbare process helt enkelt ute på kommunerna. Risken, den överhängande risken, är ju att det blir krångligare. Från någonting som skulle vara enklare, alltså ta bort detaljplaneledet när möjligheten finns, så riskerar det att bli krångligare. Det tycker jag är sorgligt. Så mer av goda förutsättningar i kommuner och landsting att kunna göra sitt jobb. Det tror jag är viktigare än att peta bort någonting. Det betyder ju, om jag försöker sammanfatta det utifrån mina begrepp, så betyder det att då vill du gå vidare med den typ av fokus som den här regeringen redan har, nämligen på processen i sig, på hur kommunerna snabbare ska få fram detaljplanen, lagd mark etc. Ja, men i seminariet innan, som du i och för sig inte hörde, så hade vi liksom en genomgång av en problematik som Ted väldigt tydligt beskrev, att vi har en massa hushåll som förvisso har ett behov, men de har inte betalningsförmågan, eller de har inte positionen på arbetsmarknaden att de kan gå till banken att få ett lån. Vi har mindre aktörer som har väldigt svårt att faktiskt klara av de olika typer av garantikrav som ställs, och vi har större aktörer som inte alls har så lätt att få klösa fram det egna kapital som krävs, etc. etc. Och där, men det var det jag pratade om i min inledning. Jag tror det krävs både och. Det behöver gå snabbare, tid och pengar. Men också att man tar ett gemensamt ekonomiskt, finansiellt ansvar. Det kan man göra på en massa olika sätt utan att göra det där hemska ordet subventioner. Så går det att göra på en massa andra sätt. Till exempel genom att prissätta marken. Jag har varit i några kommuner, som Sundbyberg, där sålde de marken. Inte alls lika dyrt som man gör i Stockholm. Men man sålde marken för hyfsat mycket pengar. Men man tog inte betalt förrän inflyttningen var klar. Så då lyfter man den liksom tunga delen av investeringarna från investeraren, och på så sätt får in mindre aktörer. Så jag tror man behöver göra, eller jag är helt övertygad om att man behöver göra både och. Både snabba processen för att tid är pengar, och för att helt enkelt få fram bostäder. Vi behöver liksom bygga bort bristen. Men också alltså dela risken. Jag möter väldigt många som säger vi bygger så här mycket, det är det vi får avkastning för. Vi är ingen välgörenhetsorganisation. Vi svarar mot våra ägare, våra aktieägare. Vi bygger så mycket. Vi har kapacitet att bygga mer. Men är det rimligt att vi ska stå för hela den risken? När ni säger från politiken, säger de till mig, att bostäder är viktiga. När ni vill att man både ska ha rätt att bo och att bostaden är en förutsättning för jobb och tillväxt. Ja, då är det rimligt att politiken tar ett ansvar för att öka produktionen. Det som marknaden inte själv klarar av. I en utandning här, Stefan, så hörde jag att du sa att inför nästa mandatperiod och den reformagendan. Det antyder alltså att du ser ett nästa steg. Mm. Har det att göra, är det alltså en förflyttning som du ser framför inför nästa period, och vad tänker du dig då för att öka byggandet? Börja bara med att säga att de 112 skarpa lagförslagen, det är under hela mandatperioden, och Veronica, om det här med små lägenheter. Ja, det lagförslag som vi la till riksdagen, det innehöll några lagändringar. Sen gjordes också ett stort arbete på Boverket kring nya BBR. De trädde i kraft också 1 juli. Det innebär att, jag tar ett konkret exempel, och då har man ännu inte utnyttjat alla möjligheterna i nya BBR. Men jag var i Huddinge nu och tog första spadtaget till nya studentbostäder. Där har man tänkt bygga 309 lägenheter i ett projekt. Nu bygger man 344 lägenheter i samma projekt. Varför det? Jo, de nya regelverken efter 1 juli gör att man då kan få in fler lägenheter i samma projekt. Och därmed också, och de har ändå inte krympt ytorna i själva lägenheten. Man tar bort gemensamhetsutrymmen och liknande saker som tidigare regler ställer krav på. Och det innebär ju bättre ekonomi och fler bostäder kommer fram. Bara för att ge ett praktiskt exempel på vad regelförenklingsarbetet ger för resultat. Jo, vi måste fortsätta det här regelförenklingsarbetet. Vi har det här med utredningen om regional bostadsförsörjning. Hur får vi mer regionalt tänkande kring bostadsförsörjningen? Där måste vi få en samstämmighet
parlamentariskt, men också mellan olika nivåer i det politiska systemet. Det är inte alltid så att kommunpolitiker i mitt eget parti älskar mer av central styrning på alla områden. Och där tror jag vi måste hitta en bättre ordning. Vi måste betrakta Stockholm som en region i bostadsmarknadssynpunkt och Göteborg och Malmö och så. Vi måste jobba med genom riksintressena. Där har vi en utredning som jobbar också. Där måste vi förenkla, förtydliga riksintressesystemet. Vi måste gå, tror jag, mera mot översiktsplaneringen, lägga större tyngdpunkt på den. Problemet är att hitta en form för att juridiskt binda fast översiktsplaneringen så att man kan få den, ska säga, juridiskt fastställd. Och då kan man hoppa över detaljplan och gå direkt på bygglov. Då ska vi få in också de statliga intressena mycket tidigare i processen och få mycket mer tydlighet, tror jag, i planeringsarbetet. Jag vill komma tillbaka med ett förslag som Veronica Palm röstade nej till tillsammans med andra oppositionspartier. Det var att kunna hoppa över detaljplanen i fler lägen än idag i kommunerna. När det är förändringar som inte innebär betydande miljöpåverkan ska man kunna gå direkt på bygglov om det följer sig andan i detaljplanen som finns. Det röstades nej i riksdagen, så det kommer inte träda kraft från nästa år, men det kommer jag tillbaka med det förslaget om jag får chansen. Vi måste korta instanskedjan. Där har vi ett utredningsförslag som är ute på remiss just nu, och vi måste hitta modeller för att få färre steg. Redan har vi kortat överklagandetiderna på länsstyrelsen dramatiskt tack vare mer pengar och tydliga mål, och det måste vi jobba vidare med att vara ännu tydligare på det området. Så det finns flera saker till man behöver göra på just planprocessen. Och sen har vi självklart rörlighetsfrågan och liknande saker också. Men det finns mycket kvar att göra, och man behöver minst en mandatperiod till för att fullfölja den här reformagendan. Fast det är en detaljfråga där. En fråga som är ganska hett uppe till debatt just nu, det är kommunernas, de kommunala naturreservaten. Hur ser du på dem? Tycker att det är rätt att kommunerna kan inrätta naturreservat och undandra intressant mark för utveckling? Om kommunerna ska ha rätt att göra det eller inte har jag inte funderat på. Jag tycker man ska vara ruskigt försiktig. Jag tror att vårt stora problem i våra större städer och regioner är inte att vi har byggt för mycket. Ja, den känsla vi får från branschen, det är ju att kommuner som inte vill bygga har hittat ett verktyg att för all framtid lägga en död hand över den, det området. Ja, och jag är beredd att ifrågasätta den typen av rätt för kommunerna. För att vi har ett allmänintresse, och det är de människor som inte har en bostad idag. Mm. Och det är faktiskt ett starkt intresse som måste väga tyngre än ibland en del kommuners självbestämmande. Mm. Vi ska hinna med två frågor till, vi får ta dem lite kortare. De unga vuxna, det är väl ändå så att där har vi ett problem som är alldeles uppenbart. Bolånetaket har gjort det svårare för unga vuxna att ta sig in på bostadsmarknaden. Och där upplever jag i varje fall att politiken fortfarande famlar efter lösningar. I den här lilla rapporten som vi då har offentliggjort idag så hänvisar vi till det norska systemet, som har ett system med startlån, alltså en form av statliga topplån för ungdomar som komplement till ett subventionerat bostadssparande. Hur ser du på bolånetaket och vad behöver göras för att underlätta för unga vuxna att komma in på bostadsmarknaden? Som kristdemokrat är jag för norska modellen gäller bosparande. Jag tror att det är ett sätt att bygga upp ett kapital för unga människor att klara insatsen och sådana saker. Det har vi tyvärr inte ännu fått regeringen med oss. Det är stort. Men när det gäller norska modellen, jo, de har en ganska mycket av statliga garantier och deras boligbanken. Sen frågade jag när jag var i Norge och tittade på det här att hur mycket garantier ligger ute? Och jag insåg att det krävs nog en norsk oljefond för att backa upp den. Smäller det, då vill jag inte i alla fall ha den lånestocken i Sverige. Alltså, det är en ruskig risk som man bygger upp också. Och skulle det gå åt skogen, då hotar du ett helt land. Men har du då en oljefond? Men klart att då är inte problemet så stort. Alltså, var lite försiktig för att göra den här snabba jämförelsen. Vi har kreditgarantisystem i Sverige. Upp till 16 000 kronor per kvadratmeter kan du få. Särskilt om man bygger kanske i områden där marknadsförutsättningar är lite skakiga. Det där är för lite känt och för lite använt. Och vi har en utredare som tittar också. Kan vi utveckla systemet ytterligare? Men det används på ett antal ställen. Till och med Sundbyberg har man använt det med framgång för att få finansiering i projekt som var lite skakiga. Bankerna var lite osäkra och sådana saker. Så att vi behöver titta på de instrumenten. Men jag vill nog skruva lite försiktigt på dem också. Därför att vi ska åstadkomma ett högre bostadsbyggande utan att försätta Sverige i varken i bostadsbubblor eller i statsfinansiella risker som är av
av stora mått. Därför att det är inga problem att blåsa upp bostadsbyggandet kortsiktigt genom att släppa loss alla kredittyglar. 80-talets slut var ett bra exempel på detta. Det gäller att göra på ett långsiktigt sunt sätt så att vi skapar stabilitet även samhällsekonomiskt och se till att räntorna är låga. För det är en viktig faktor att man kan lita på att räntorna är rimliga när man gör ett projekt på 10-50 år fram i tiden. Jag vill bara flika in att i Norge har inte vare sig bankerna eller staten förlorat en enda krona på hushållens lån. Nej, det sa man också på en del andra ställen i världen. Om vi tar Socialdemokraternas svar när det gäller de unga vuxna, för det är ju ändå, det kan man väl ändå beskriva som ett bostadssocialt problem. Jag tror att alltså det, dels finns en hel del man kan göra på bostadsmarknaden. Alltså vi föreslår ju ett riktat investeringsstöd för ökad produktion av just små hyresrätter där det är för mycket kvadratmeter och kök per, eller för mycket kök och badrum per kvadratmeter, och därför så blir det orimligt dyrt dessutom. Så det är ett sätt att pressa kostnaderna och öka produktionen. Vi föreslår en idé av ett bosparande enligt den norska modellen, för att helt enkelt ge unga människor också fler vägar att komma in, inte bara hyresmarknaden. Jag är helt övertygad om att hyresmarknaden kommer under överskådlig framtid, och jag tycker att den under överskådlig framtid ska vara en viktig del i Sverige. Men också unga människor får möjlighet att ta sig in. Bolånetaket har ju, det var ju rätt tänkt, tror jag. Det har ju inte bara gett liksom fel konsekvenser i andra delar av landet än de mest överhettade. Det har ju dessutom lett till att priserna, alltså eftersom föräldrar då går in istället, så har ju priserna snarare stigit på de allra minsta bostadsrätterna i de överhettade områdena. För föräldrarna är mer kapitalstarka, så det har ju lett till motsatt effekt. Så bosparande, och det här är ju ett exempel på hur fördummande blockpolitiken är. Alltså där Moderaterna kan sitta och ha veto när det faktiskt är så att det finns en majoritet i Sveriges riksdag som skulle vilja införa ett bosparande för unga. Men jag tror också, när vi pratar om kreditgarantier eller garantier, att det är viktigt att se det som en investering. Alltså en av de stora i Stockholmsregionen idag, så är det största hindret för tillväxt och jobb i Stockholmsregionen, det är bostadsbrist. Alltså det är att företagen inte kan rekrytera rätt arbetskraft, för att människor inte har någonstans att bo och inte kan komma. Vi låter unga människor få inte komma in på sin drömutbildning för att man helt enkelt inte kan flytta dit där drömutbildningen är. Och det förlorar hela Sverige på. Och därför så är det viktigt att se det som en investering. För att komma till min slutpoäng, unga vuxnas människor möjlighet att komma in, så är det, går inte att komma ifrån att arbete är förutsättningen för all vår välfärd. Och det må vara tråkigt, men jag är sosse och vi har sagt det här i 100 år. Det är jobb är den viktigaste frågan för all politik. Om vi inte ser till att bryta arbetslösheten, att se till att knäcka ungdomsarbetslösheten och mota bort den långtidsarbetslöshet som har bitit sig fast, då kan vi inte göra någonting annat. Så att bryta ungdomsarbetslösheten är det viktigaste för att unga människor också ska kunna komma in på bostadsmarknaden. Vi hade egentligen en fråga till, men jag tar faktiskt och släpper den nu, så att vi av respekt för att du ska till ett nytt möte här om en stund. Om vi försöker summera det här nu då. Nu har vi åtminstone vi har gått igenom de tre kanske stora frågeställningarna i debatten. Rörligheten, byggandet, de unga vuxna. Vad är ni överens om och vad är ni faktiskt oense om? Vad är ni överens om med regeringen om egentligen? Nej, men vi är väl överens om problembilden. Alltså, vi läser ju samma statistik, så långt är vi överens. Jag tror att vi är överens om, alltså när Stefan och jag träffas, när inte ni är med, så är vi överens om att vi behöver göra saker gemensamt. Det är ett problem när fyra partier har gått ihop och surrat sig runt masten och dessutom båten är på väg att sjunka. Då är det inte så himla lätt att komma över, liksom göra gemensamma överenskommelser. Men vi är överens om att det skulle vara bättre att göra en del gemensamma saker. Vi är överens om att vi behöver snabba planprocesserna. Jag tror att vi är överens också om att det finns goda skäl att göra det blocköverskridande. Så nog är vi överens om en hel del. Och jag är väldigt tacksam över alla de här utredningarna som Stefan och hans gäng har satt igång. För det betyder ju att en framtida regering kan ju sätta igång och göra verkstad rätt snabbt. Ja, för du får väl ändå säga att det har väl varit ett ganska omfattande arbete som man har bedrivit under de här åren, eller hur? Stefan, är det något av de socialdemokratiska förslagen eller ansatserna som du är beredd att plocka upp? Om vi nu ska försöka avsluta lite i samförståndets tecken.
Jo, men alltså, det finns ju en på ett allmän plan en inställning att vi måste göra någonting åt planprocessen, det är överens om. Vad som jag har lagt energi på, det var att inte bara prata utan försöka leverera också. Och det är där jag upplever liksom, då besvikelsen, att man inte får liksom, bättre stöd. Antingen bra förslag som det här kan vi göra istället, det här kan vi göra ytterligare. Eller att man får någon typ av konstruktiva inspel. Utan man får bara nej när det kommer till skarpa förslag. Så att det finns, och bosparande, det är sådana saker som Socialdemokraterna också under senare år har börjat diskutera. Så det finns ett antal sådana här punkter. Problemet i bostadspolitiken upplever jag, det är inte att man vill väl. Det vill alla. Problemet är att kunna leverera. Och jag vill påstå att det vi har åstadkommit under de här 4 åren är faktiskt mer än vad som har åstadkommits under många, många årtionden tidigare. Sen 90-talets början vill jag påstå att det är den största reformagendan. Då är frågan, finns det någonting här som vi kan bli överens om ytterligare? Säkerligen kan vi kring detaljer prata igenom ännu mera. Men sagt att vi har försökt att ha en del dialoger och fått en del kanske, men inte så mycket skarpa motförslag. Och därför är det lite svårt att veta. Men jag är emot i alla fall att återgå till subventioner. Och jag tror inte heller på att hotta upp SBAB-lösningen, som Socialdemokraterna säger. Därför att då måste man, ska man få en effekt av det, då måste man subventionera deras utlåning. Och det vill ju ingen heller göra, säger man. Och det är det här som är problemet. Vad är verktygen? Vad är de konkreta sakerna? Och där vill jag ha en konstruktiv samtal kring. Och kan alla goda krafter som kan enas kring vad konkret ska vi göra, då är jag med på vagnen. Mm. Hur många ytterligare möten skulle ni ha här i Almedalen? Ja, åtminstone 2-3 till. 2-3 till, så nu har ni bara värmt upp lite. Om jag kan få de där påsarna. Jag vill verkligen säga ett stort och varmt tack till er båda. Stefan, du har varit du är en person som alltid ställer upp när branschen kallar till olika möten och konferenser. Jag sitter ju bara inne på regeringskansliet. Ja, eller så skickar du Perbo, han är lika energisk han. Faktum är att bara för den sakens skull så ska ni ha ett särskilt tack. Mm. Att ni alltid ställer upp och går in i debatten. Och naturligtvis också för medverkan idag. Och den här lilla påsen, jag vet, norskt företag. Och vad gör norrmännen när han går på fritid? Norrmannen. Gå på tur? Ja, gå på turkit. Tack så hemskt mycket för medverkan. Ja, fantastiskt. Tack. Äntligen en vettig present. Eller hur? Tack Veronica för att du alltid är så engagerad och ett salt i debatten. Tack ska du ha.